Vi äter vinäger. Vi ska äta vinäger. Vi ska äta vinäger. Aj, mitt arsle. Okej. Har du film? Jag måste, ja. Det var tråkigt. En jätteliten. Du ser att Stor det är sked. jättejävla fan. Stor sked. Okej. Överallt funkar det och dregla överallt och dö. Felicia, du kommer, usch, du kommer spy. Nej, jag vill inte. Du kommer inte spy, du kommer bara såhär. Vinäger! Vi får inte ta den, hon kommer se. Se där. Lägg på skeden, vi måste lägga här för att det kommer lukta kuk överallt. Det kommer det. Okej. Nej, jättelite. Oj, jävlar. Vet du, det är dags. Jag vet inte om jag ska göra. Ta den där i munnen, allting ta i munnen. Nej. Jo, Nej, du måste. det här är en dålig skämt. Du måste. Tryck in den i munnen. Tryck in den i munnen. Nu smakar den faktiskt lite bra. Okej, ta den. Ta allting. Ta Det är allting. fett surt. Nej, man kan Man inte. Jag måste. kan inte. Man måste. Den där, alltså, ta den där i munnen i alla. What the fuck? Det är gott. Hallå? Lukta på den. Jag vet det luktar äckligt, men den är god att äta. Ta lite mer. Okej. Och sen... Oj, jävlar. Sådär mycket. Tycker den är okej, ja. Ja, jag testar. Fuck. Vänd skärmen. Då testar du. Iris! Jag tycker det är gott. Nej, det är jättegott. Det var faktiskt ganska gott. Alltså jag ljuger inte. Det är sant! Fucking äckligt. En gång jag tog det, jag spydde i hela handen. Och bara... Jag hann inte springa till, vad heter det, slaskgrej. Fan, jag måste pissa. Du kanske... Stäng av. Okej.